Ja. Vi har haft fullt upp. Och det är jag och Felix. Nu tar vi botten här. Ja. Felix jobbar bara i stugan. Ja, har på fiskat här. Och du fick ju ett nytt PB. Ja, jag tog nytt PB. 10 kilo. Ja, 10 kilo. Så att se en bild. Ja, det kommer upp typ nu. Ja. Och jag har varit till Norge. Mm. Stuga där. Kört lite havsfiske. Hade på en hälleflundra typ på 30 kilo. Släppte. Och sen så fick jag min första lax i en foff. Vägde 2,5 kilo. Så, Axel har fisk. Oh, shit. Oh, jäklar, nu har jag simmat in i vassan. Vi har sett flera så här stora abborrar som simmar under båten frukt. Men de har inte tagit våra jiggar. Sätt lite press på han. Men du har simmat in i vassan. Jaha. Är det fortfarande fisk? Den kanske har lossnat. Jag vet inte, du såg ju själv på. Det var en fisk. Ja. Rycka någonting. Nu är den kvar. Den är kvar, ja. Nu var snälla. Det är en gädda, tror jag. Ja, där. Nej. Det är stora borre. Jag tar dem bara. Oh, jävla. Vänta. Jag fortsätter filma. Jag tar dem bara. Nej, men jag är inte det. Håll den där. Det är en. Oh, jävla, han fick av sig. Han fick fan en kilo sporre nästan. Jag kan inte loss. Så. Jävla, vilket as. Alltså, svära så mycket. Oj, förlåt kameran. Förlåt. Vi ska försöka sluta svära. Men alltså, jag blir bara exalterad för det där är en kilo så borre, det är det lätt. Men jag trodde inte att det var det. Jag har bara sett press på den. Det där är typ över ett kilo. Den där kan man nästan. Jag tror du tar mitt PB. Men du, den där tar mitt PB typ. Vänta, låt den ligga kvar i hoven. Kan du hålla i kameran? Jag tar fram våg. Eller jag kan bara ta fram våg så här. Det där kan lätt vara. Vi väger min vågsäck. Eller nej, det behöver faktiskt inte göra. Jag tar upp den och lägger den här. Den ser inte så stor ut på kameran. Men... Nej, men du ser, jag var fet den här. Den är hög. Jag ska bara ta och ställa mig här. Det här är... Det är en hona i alla fall. Va? Det är i alla fall en hona. Det är kik. Oj, gud, vad händer nu? Fan, jag kan inte ens hålla ryggen. Nej, jag vet. Här. Axel, vill du veta en sak? Ja, nej, jo. Jag tror den har väg 1-3, 1-4. Mitt PB 1-3. Mitt PB 1-3. Jag vet, det är samma. Här, ska jag ta. Håll i kameran du. Nej, jag tar. Jag tar den. Det går inte så. Han vägrar gapa. Ja. Jävlar, vilket as. Den ser jätteliten ut. Den är jävligt stor. Nu ser den stor ut. Kolla, här är en Berkeley-våg. Den här måste vi mäta. Vänta. Är den på? Ja, det är en mask här på magen. Det kommer en stor mask. Den står på botten i alla fall. Det är skitljus där. Där står det. Ser man? Ja, 1,12. Ja, okej. Okay. Släpp ner den i vågen. Ska vi mäta den? Vi mäter den? Ja, visst. Jag låter han ligga här. Ja. Så han får vila sig. Tar du bara ditt måttband? Ta fram måttbandet. Den är pigg. Mm. Helt klart. Ta fram, nej inte vågsäcken, vi lägger den bara typ där. Ja. Det funkar. Men vi... Jävla. Vi ska gå igen. Alltså, kan du... Här, ta under magen. Mm, jag ska flytta. Om jag gör så här då. Och sen då... Jävlar. Släppa i den. Så, och jäklar, det var lite problem när vi skulle mäta den. Ja, det måste vi ju. Håll upp den lite. 3, 2. Kolla in kameran. Så, det har varit bra. Så, nu släpper tillbaka den där. 1 och 1. Ganska precis, 1 och 1. 1 och 12. 1 och 12, men om man ska... Men det är 1 och 1. Där, nu simmar den iväg. Ja, men det var ju bra. Så, nu.
igen. Felix sätter på en spinnare. Jag vet inte, är det den där typ reflex? Ja, jag tror det är det. Det är en sån. Ja, och sen han, du hann ju knappt veva. Den höll typ på att sjunka. Ja, eller ja. Fan, hinner du att ta en som en papper som här? Så, ja. Fina båda. Kanske... Det är hektor? Pisa. Ja, något sånt kanske. Jag är inte så bra på att döma vikten. Så, nu. Felix hade på den en gång tidigare. Ja, på... Eller den följde efter en gång på min spinnare. Då bytte jag till... McMee. Då tog den hela McMeen i munnen. Men ändå fastnade den inte. Men du har ju tappat några krokar på den. Jag har tappat två krokar, så jag har två krokar på den. Ja. Så. Nice. Fin liten pike. Aj, nu droppar det skitmycket. Tar du? Ja. Oj, ta bara, du kan ju bara ta den där bort, den där med fingret. Handen. Den satt i järnlocket, fast den satt i munnen. Så. Får se en nice liten release. Inte så tjock. Nej, han var långt kvar. Ja, släppa ut den. På. Om du ska släppa, släpp lite lägre ner. Sådär. Ja, han simmar i vassan. Ja. Mini-pikey. De kämpar ändå ganska bra. Det är klart. I sommar. Ja, men perfekt. Det kanske var en och en halv. Två kilos. Typ. Två kilos kanske. Ja. Ganska nu ska jag sätta på lite grejer. Nu. Så. Följ den här fina. Så kör vi en release på den. Plums. Kanske 5 hektar max. Det var nog 5 hektar. 4. 4-5? Ja, något sånt. Inte mindre i alla fall. Nej. Nu är hög på. Reflex. Jag tror det är en reflexbil här. Ja, om inte jag har fel. Ja, vänta. Vi köpte den igen. Ser jag den? Ja, det gör man. Ja, men... Klassiker. Ja, som sagt. Men vi fortsätter nu. Borre, igen. Ja, vi har fått... Vi har fått ganska många. Vi har haft på jäkligt många. Och jäklar, den drar ju. Ja, vi har fått väldigt många. Eller ja, vi har haft på många. De har följt efter. Haft på många har följt efter, men de har inte tagit. De har nafsat bak i dragen. Men... Jag har känt dem, men... Jäklar, ja, det var perfekt. Kanske 2 hektar. Andra kastet efter. Eller kastet efter när vi nyss filmade. Det vi nyss filmade in, då. Det fick jag. Men ja, kanske kan... Nu vill jag också kasta. Ja. Så, nu högg det. Ytbete. Tack så mycket. Så har vi tidsutplats. Ja, visst, vi var där borta någonstans här. Sen här någonstans, här var det världens jäkla plask. Ja, det var någon stor del. Det såg ut som en ganska stor, men det är jättesvårt att se på långt håll. Vad kan den här väga kanske? 1,5 max. Den var 1 kilo typ, 1 kilo. Hugg på en... En buzzerfrog. Grön. Grön. Ja. Första fisken för ikväll är det väl? Är det det? Första fisken för ikväll? Ja. Och det var ju trevligt. Han lossnade. Trevligt. Ja. Krokar tror jag ganska bra. Ja. Ja, ja, men... Ja, jag tror jag bara tar löst över båten. Jag orkar inte klamra mig. Nej. Så... Nu kör vi ute på det djupare vattnet och trollar. Ja, jag har fiskat här i cirka 2,5 timme. 2 hugg. 2 hugg? Ja, fast det var på foreplay och jag fattar inte... Kroken, eller fisken fastnar aldrig. Ja, alltså... Foreplay är bra då, men alltså... Ja, det har varit för mig. Jag vet inte om jag har otur eller någonting, men jag får aldrig alltså, någon till att fastna på foreplay. Det är något fel. Antingen, jag tror förmodligen är det jag och Axel, för det är vi som tar på. Ja, ja. Här är det. Fina färger.
hektar. Ja. Det var släppa det var. Någon annan gädda som där är. Är det på den? Ja ja. Så, vi fick den första kastet med vad är det för något? Baby ur Buster 2. Ja, Buster 2. Ska jag ta den? Ja, det kommer, nej, det kommer den inte. Du, den är rejält. Någon annan gädda har varit på den där, kan jag säga. Jag tror du ska ta andra handen. Så kommer du på rätt sida. Här, jag tar den. Håll i den. Den här kämpar ju lite mer. Den är som jag fick. Va? Ska jag sätta mig på sidan? Jävlar, det är svårast att ta de här jäddorna. Vi återkommer. Oj, shit, nice. Lyft in den, abborre. Stor, fin. Här, vänta då. Det är för mig. Är det? Ja. Vänta, jag ska stänga av. Nu. Ja, vi fick en abborre. Första idag. Fick på en salmonslider. Första fisken fick på en salmonslider. Ska vi ta väga och mäta? De slår hela tiden. Det är abborre här. Tulpor, slundor eller vad det är. Så. Vi vägde 63 hekto. Sen var det 40, 37. Ska jag release den? Ja, ja. Kör en release. Pigg! Oh. Pigg och fin. Härligt. Gud, shit. Nice! Så där har Jenny tagit hjälp. Ja, så. Ja, nu har Axel en fisk. Åh, oh, gud. En gädda, tror vi. Åh, oh, det är en gädda. Inte så stor, men. Är det en fin krokad? Jag ser om han så här. Gud, det kändes mycket för det. Lätt att kroka loss. Det är ingen svårighet med tre krokar. Härligt.